Hej hej! Jag fick en intressant fråga efter min film om att skriva recension. Och jag kommer självklart texta den här filmen, så slå på undertexterna så blir det lättare att förstå vad jag säger. Jo, frågan var: kan du göra en film om hur man skriver en berättelse? Och det är en rolig och svår fråga. Och jag måste säga först då att jag skriver ju inte direkt berättelser själv. Ibland skriver jag små berättelser på min blogg, men det är ändå mera faktaberättelser, att jag berättar om någonting verkligt, inte fantasiberättelser. Och jag tror att den här frågan i första hand handlade om fantasiberättelser, att man hittar på någonting som inte är sant. Men det som är lite kul är att min son har jobbat med berättelser i skolan och han är nu 13 år så han går i sjätte klass. Så jag frågade honom. Så jag tänker att jag börjar med det han sa. Och sen lägger jag till lite hur jag tänker. För att precis som med recensionerna så tänker jag att om du skriver en berättelse eller om du vill bli bättre på att skriva en berättelse så måste du tänka lite på varför du skriver en berättelse. Och det kommer jag prata lite mer om efter att jag tagit upp min sons tips. Och det de har sagt i skolan då, som de har tränat på, det är att en berättelse måste ha en bra rubrik, en bra titel. Den måste vara intressant eller spännande. Den måste väcka läsarens nyfikenhet så att den som ser rubriken blir intresserad av att läsa mer. Så en bra titel, en bra rubrik, det är nummer ett. Sen ska du ha en bra inledning. Man kan ibland säga anslag också. Eller inledning, början. Du måste börja din berättelse på ett sådant sätt att läsaren direkt blir nyfiken och intresserad och vill läsa resten av berättelsen. Så första stycket, första sidan, den behöver ha något lite extra så att du lockar in, du suger in läsaren i din berättelse. Och det kan du förstås göra på väldigt många olika sätt, men det är något du behöver tänka på när du skriver och det är något du kan träna på och det är något du kan tänka på när du läser andra personers texter. Hur börjar de sina texter så att det blir intressant att fortsätta läsa? Just det. Sedan så behöver du det som min son kallar en händelse eller ett problem. Så en berättelse måste ju handla om något intressant. Det måste hända någonting speciellt. Någonting som inte är vanligt. Någonting som är intressant att läsa om. Någonting dramatiskt kanske. Eller någonting hemskt. Eller någonting spännande. Det kan vara olika saker. Eller det måste finnas ett intressant problem i berättelsen. Kanske att huvudpersonen står inför en svår utmaning. Eller de två viktigaste personerna i berättelsen har en konflikt som de inte kan lösa. Så att det finns någonting som gör att läsaren tänker: hur ska det här gå? Hur ska det här gå? Och därför vill läsa vidare. Och det sista då du ska tänka på är att du behöver en bra avslutning. Så att det här som händer i början på något sätt får sin avslutning. Man får veta hur det gick eller hur det fortsatte på något sätt. Eller den här konflikten, det här problemet. Att det problem, den konflikt som presenteras i början inte är på samma sätt i slutet. Någon form av förändring, någon form av utveckling. Det är liksom viktigt i en traditionell, en klassisk, en intressant berättelse.
Sen finns det förstås många sätt att bryta mot de här reglerna och till exempel skriva en jättetråkig berättelse som fortfarande är intressant på ett annat sätt. Men om vi ska ta grunden så ska du ha ett intressant problem och en intressant förändring, att det händer någonting nytt. Just det. Det sista min son sa var att de har tränat på att det är viktigt att ha samma tempus, samma tid i din berättelse. Så du måste välja om du berättar i nutid, att sakerna händer i nutid i berättelsen. Så till exempel, Kalle går in i köket. Där sitter en katt på bordet. Katten hoppar ner på golvet. Så jag berättar som om det händer nu. Eller att jag väljer att återberätta i preteritum, så att Kalle gick in i köket. På bordet satt en katt. Katten hoppade ner på golvet. Och att du inte blandar de två. Så när du ska skriva en berättelse är det ett mycket bra tillfälle att repetera presenssystemet och preteritumsystemet. Det finns andra lärare som har gjort bra videor om det. Så tänk på det, att du liksom håller en konsekvent tid, samma tid i din berättelse. Ja, det var allting som min son sa på frukosten idag. Och jag har inte så mycket att tillägga egentligen, för alla de här punkterna som han tar upp och som de tränar på i skolan är egentligen det jag också tänker. Att, alltså, varför skriver jag en berättelse? Jo, för att jag vill göra min läsare nyfiken. Jag vill göra min läsare engagerad. Jag vill att min läsare ska tycka att det är spännande. Jag vill att läsaren ska tänka, oj, vad händer sen? Hur slutar det här? Och alla tipsen utom det sista grammatiska handlar ju om det, att göra berättelsen spännande. Och det jag kan tillägga där då är, ja, en sak är ju att förutom att det ska vara ett intressant problem, intressanta händelser, speciella händelser, så måste du tänka på personerna i din berättelse, karaktärerna. Ofta är det ju bra om karaktärerna är speciella på något sätt. Det är något som sticker ut. Det är något som inte är exakt som vanligt. Det måste inte vara huvudpersonen. Ibland kan huvudpersonen vara helt vanlig, men att det dels händer ovanliga saker för en vanlig person och att en vanlig person har ovanliga personer omkring sig. Jag ska ta ett exempel. Jag läste nyligen en diktsamling som var en slags berättelse. Det var berättande dikt. Huvudpersonen var en vanlig flicka, kanske 10 år gammal. Det som var ovanligt var att huvudpersonens storebror var psykiskt sjuk och hade en schizofreni. Och därför blev det väldigt intressant att följa hur den här huvudpersonen kände sig i relation till brodern som hade ett speciellt problem då. Så att situationen och händelserna var intressanta. Huvudpersonen var egentligen en vanlig tjej. Så det är det ena då, att du behöver ha intressanta situationer, intressanta händelser, men också tänk på att ha intressanta karaktärer. Och också tänk på ditt språk. Du kan göra berättelsen mer eller mindre intressant genom att använda lite ovanliga formuleringar, bildspråk, jämförelser, metaforer. Det kan bli för mycket sånt, men när du tränar på att skriva berättelser så tycker jag du ska försöka att leka med sådana saker. Du kan också växla mellan att beskriva saker i den yttre världen, vad som händer i rummet, och sen kan du gå in och berätta om vad människor tänker och känner och så. Så det kan också göra det mer intressant att
läsa en berättelse för att du också har med ett inre liv. Det som människor känner och tänker. Det är ju trots allt oftast människor vi är intresserade av. Vad tänker människor? Vad känner människor? Vad gör människor och varför gör de det? Det är ju sådana saker vi kan undersöka när vi skriver en berättelse. Och har du också ett intressant och spännande språk så kan du liksom ge mer liv till din berättelse. Till exempel min favoritförfattare Birgitta Lillpers har ett väldigt speciellt språk. Så hon skriver ett slags berättelser i sina romaner. Men mycket av det som är roligt med hennes böcker är att det språket hon använder för att berätta om det här är väldigt speciellt. Och jag kom på en sista intressant sak. Som min son sa faktiskt, och det är att träna på att skriva dialog. Din berättelse kan bli mer intressant om människorna i den faktiskt pratar med varandra. Så det är också någonting du kan öva på, att skriva dialog. Att låta människor prata med varandra. Så, ja, jag tror att det var det jag hade att säga först. Det går ju att diskutera det här hur länge som helst. Det finns långa kurser. 1 år, 2 år, 3 år. På folkhögskolor och universitet om hur man skriver bra. Så att det här var en början. Om ni frågar och kommenterar och säger vad ni tänker så kanske jag kan göra en film till. Om jag får nya idéer. Men då behöver jag lite input, lite feedback, lite idéer från er. Så kanske jag kan ge fler tips. Hoppas att det här hjälpte. Hoppas att du som frågade tyckte att filmen gav dig lite nya idéer. Och ha det så bra, så ses och hörs vi snart igen. Lycka till med skrivandet. Hej då!